Jag tror på jättebra chans för honom. Det är ett lärningslopp och det är ju, jag tror att det är gynnsamt att det är Anders Eriksson som är ordinarie kusk på sin häst gentemot många av de andra som provar sin hästa för första eller kanske andra gången. V75-5, det handlar om top 7 också. Eller här och nu. Ja, väldigt oprist lopp, Sofia. Ja, jag får säga det. Det har varit både i och ta intryck här innan loppet för att säga och med tanke på banan också och vädret så det känns, jag hade bara känt mig tryggt tror jag om jag hade haft alla sträckor i det här loppet. Intressant körning här att vänta från start. Nummer 2, Nordom Limit Royalty och Janne Korpi är ju så förstås väldigt intresserad av att nå ledningen, men det kommer han inte att göra samtidigt som nummer 8, Gertrude on Tour galopperar och nummer 5, Hurricane River, han får väl överta till slut tämligen enkelt och nu är Fighter Hurricane River behagligt i ledningen. Får nummer 6, Velasquez Scarf utsidan. Ja, det ser ut som att Kevin Oskarsson tänkte köra fram, vilket han gör nu och ställer frågan lite grann i alla fall, men jag har svårt att se att Ulf Olsson vill släppa ledningen, men det blir lite utdragen körningen då. Kevin Oskarsson vill skaffa sig en lucka och backa ner i, men frågan är om han inte kommer ner där. Nej, det gör han inte. En 09,8 på det här banunderlaget och vi tittar efter Istanbul-boken. Han fanns i fjärde par utvändigt. En som har hamnat bra på det på 3 Pegasus och Solover med Jakob som finns i andra par utvändigt. Och han finns där bakom sig, nummer 10, Maximus MM. Då är Istanbul Boko nummer 7 och Jonas Ontio på gång. Ja, det var inte så konstigt för att han dämpade tempot till hjälpet framme och körde 22 tempo här en bit. Och det är klart, Istanbul Boko är en väldigt stark häst så att, det går inte att göra någon alldeles för mycket speedkörning av det utan han vill nog hellre ha lite bättre tempo. 14,5 öppningen första varvet. Nu har ju Istanbul Boko kommit fram väldigt behagligt här utvändigt om ledaren 5 Hurricane River som har fått öppna ganska hårt i loppet. Tänk på det, för det kommer att bli, man har märkt av det när vi närmar oss upplopp. Ja, han har fått öppna, men han ser i alla fall väldigt fin ut än så länge. Han har tuffaste konkurrenter på utsidan och nu kommer det gå undan här nu från in i mål, men de har inte börjat köra något riktigt än. De ökar successivt nu och ja, han kommer att få plocka fram löpuruvudet Hurricane River i alla fall. Over, som i sin tur följs av nummer 10 Maximus MM. Hur står det till med Jorma Kontios 7 Istanbul Boko som är stark och rejäl? Men allt jämt är det nummer 5 Hurricane River som ser ut att ha det ganska bra under kontroll. Jo, men det ser så ut. Istanbul Boko är ju stark, men han är ju seg också, men han ger ju inte upp. Nu kommer Maximus MM som har travat lite sådär i svängen här nu. Får se om det rättar upp sig. In på upploppet så är det nummer 5 Hurricane River. Här kommer nummer 7 Istanbul Boko och ställer en fråga på slutet. Det är ju, då kommer också luckan för 6 Velasquez Scar. Är nummer 7 Istanbul Boko eller 6 Velasquez Scar? Ja, Sofia. Ja. Det var tufft att se. Han sköt till väldigt bra Velasquez Scar när han fick luckan och ja, fick ju ett väldigt fint lopp medan Istanbul Boko fick göra grovjobbet och visade ju att han är stark och rejäl och tål ju att göra jobbet. Men vem som var först i mål? Jag tror... Nej, jag vet. Jag säger inte vad jag tror. Det är så snedvinklat här så att det är svårt att säga, men jag tror nog kanske att Istanbul Boko var höll nog sen för det. Ja, en tät slutstrid och vi ska väl inte gissa. Vad tycker ni om Istanbul Boko? En stark insats. Han fick ju gå fram utvändigt mitt i. Det är klart att han kom fram ganska bra. Det är inte lätt att vinna på det här sättet på V75. Det var mycket bra gjort. Utmanaren, Velasquez Scar på utsidan. Där en häst som det har strulat mycket med genom karriären, men nu verkar det som att den har hittat rätt. Ja, han har gjort det jättebra gång på gång, så att, jag förstår att Kevin Oskarsson var ju optimistisk idag. Det blev ju för hårt där när han körde om ledningen och därför satt han kvar i det sista där. Och hästen, ja, jag tror inte att han hinner dit, men han gjorde ju en bra insats också idag. Det var 3-4 hästar som satt fast bakom också, Noble Boy, Get Ready on Tour och vilka det nu var, No Limit Royalty, de fick ju inte chansen. Så att det... Hurricane River orkade inte riktigt. Det var ju rätt tuff körning. Vi har 25 resultat. Icke tunnslopp.
går segern till 7. Istanbul Boko Jorma Kom. Istanbul Boko vinner alltså för Velasquez Gar blev väl då. Så återgår vi till den där inledande körningen. Hurricane River kanske inte märkt på slutet. Vad tänker ni kring körningen? Ja, det är klart att det kostade ju. Det ser inte. Han såg ut som en vinnare runt sista kurvan, Hurricane River, men att få öppna sådär hårt. Han fick ju betala priset genom att bli stumt sista livet.